I den här uppgiften så ska jag visa att derivatan endast har ett nollställe. Så det jag får göra här helt enkelt är att derivera funktionen f' av x. En lika med, jag får 3 att komma ner här före så jag får 3x upphöjt till 2 delat med 3. Så jag skriver 3x upphöjt till 2 genom 3. Sen blir det minus 2 gånger 2, det blir 4x. Så minskar exponenten ett steg så ser det ut så här och derivatan på 4x det blir plus 4. Då ser jag ju då att den här trean och den trean går att förenkla bort. Så f' av x är lika med x upphöjt till 2 minus 4x plus 4. Sådär. Och sen då så ska jag ta och derivera den här funktionen och sätta lika med noll för att se hur många nollställen derivatan har. Så jag sätter f' av x är lika med 0 som ger då att x upphöjt till 2 minus 4x adderat med 4 ska vara lika med 0. Sätter igång och kör pq formen på den här x är lika med halva koefficienter för x med ombetecknande så det blir någon 2 där. Plus minus kvadratroten ur 2 i kvadrat det är 4. Sen blir det minus 4 där då. 4 minus 4 det är 0 så jag får x är lika med 2. Plus minus kvadratroten ur 0. Och det ger ju bara en lösning när x är 2. Så här har så jag då visat att derivatan, svar, derivatan har ett nollställe och det är x lika med 2.